Han är mid låg. Jag klankar honom. En är stairs. Oj. Nej! Nej, förlåt! En av. Oj, där är han ja. Med AVP. Så ja. Åh, bra avslut. Cykeljävel. En till pallas. Det gjorde vi bra, Anton. Han håller mig! Oj, de är fyra kvar. Vad hände? Fuck! Där! Det gick så snabbt! Det där gick...